Där. Och det är Kevin Björkström som bräcker nollan i Solna hallen. Istället så är det Thomas Ik i det höga slottet som ger Linköping kontakt och det är kvitterat. Björk in till Kjellbris i höga slottet. AIK har tagit ledningen i matchen. Mattsson har slut och Sekheter Mattsson kvitterar för Linköping. Och istället så är det Linköping som kliver upp via lagkapten Anton Karlsson. Till avslutet lämnar över till Eriksson som går på avslut och då sitter han bakom Laxå. Vi summerar den här matchen med att de bägge lagen tar en poäng i jakten på slutspelsplatsen.